Jag var ju där året innan och kollade på VPT och då satt jag där på läktaren och min första så här upplevelse när jag kände att hit vill jag någon dag. Jag vill stå på en centerkort, jag vill spela i en stor arena där det är folk som kollar mot världens bästa spelare. Men att det skulle komma ett år efter hade jag inte trott. Jag började spela padel 2019 och min dubbelpartner i tennis behövde en partner till junior-SM i padel. Det slutade med ett silver och efter det så var man ju helt fast och fortsatte där. Jag har alltid sagt att jag vill bli så bra jag kan bli. Vart nu där ligger är ju svårt att säga, men jag har ju någon tanke ut att jag vill kunna leva på det här och verkligen vara en professionell paddelspelare. Var nu där om det är topp 40 på VPT eller FIP, bäst i Sverige eller så är det svårt. Men SM-guld ligger också, det ligger varmt om hjärtat att vinna senior-SM-guldet. Jag blev signad av Wilson så var det var en stor grej. Wilson har alltid varit ett stort märke och få stöttningen och förtroende av ett sånt märke betydde mycket och det gav en självförtroende. Det roliga med Wilson Padel är att det är så många yngre spelare som man verkligen känner varandra på tävlingarna och efter de här lägren vi har haft tillsammans att vi håller på och bygger en bra teamkänsla och det är väldigt viktigt. För att det gör ju att det är roligare att åka på tävling, du känner någon sammanhörighet och du är aldrig ensam på tävlingarna och känner stödet och även att för oss äldre ska vara lite mer förebilder och försöka stötta och hjälpa de yngre. Så det är väldigt viktigt att man gör sitt där. Och men det är en stor del att varför det är så roligt att vara med Wilson. Det blir mer en helhet än att bara vara sponsrad av ett märke och inget mer med det. Här känns det som en del i familjen. Ruggigt viktigt! Nu snackar vi! Jag kunde inte tro det. När Urban ringde från VPT och sa liksom bara tja, vi har tänkt att ge dig wildcard till main draw där. Jag trodde ju inte på det. Det hade aldrig varit i min tanke ens, alltså inte ens lite. Så det var ju en helt chock från ingenstans. Jag visste riktigt, det var svårt och hur man skulle reagera. Jag blev glad men sen blev man lite så här bara bli stressad, så här, nu måste jag ju prestera, hur kommer det gå? Hela den biten, det var en partner jag aldrig hade spelat med. Så det var många känslor samtidigt. Så jag tror jag var mest i chock när jag fick reda på det. Bara att sätta sin fot i Malmö Arena när man visste att man skulle spela var ju... Men det var svårt att förstå det. Det kändes så stort, hela hallen. Det var så tomt, tyst, man hörde att det ekade. Man kände sig liten på plan, väldigt liten. Och sen när det började fyllas på folk på matchdagen så började man liksom inse fan, jag ska spela. Det är på riktigt. Och när de andra svenskarna kliver på och man liksom hör ju hur jublet och musiken går igång. Och sen kommer det närmare, man blir mer nervös, försöker hitta något fokus på något sätt men det är svårt. Och sen är det någon timme kvar tills matchstart, går man ner i de här gångarna under banan och ska värma upp. Det var lätt att huvudet började spinna iväg. Så det var svårt att hitta det här lugnet. Man var bara så taggad och nervös och det var alla känslor på samma gång. När man stod där och skulle gå ut på centerkorten. Jag gick in med att försöka hålla spelet så lätt som möjligt. Försöka spela på det jag vet jag kan göra. Och inte försöka att göra det för svårt även fast jag möter de här spelarna en nivå jag aldrig har mött innan. Men det gick så där. Det är lätt när man möter bättre spel att man tror att man måste göra mer än vad man behöver. Och då är det lätt att det kommer missar som man vanligtvis inte brukar göra. Men så planen var väl att hålla det enkelt. Men de gjorde det inte lätt. Det var tufft att hålla det enkelt. Känslorna efter var ju väldigt blandade. Jag tror att det kom lite beroende på period. Direkt efter var det så här.
shit vad kul. Alltså det var ju det roligaste jag hade gjort. Jag hade så kul under tiden när jag spelade. Och ha publiken där och det var mycket som hände och det kändes verkligen som att här vill jag vara. Men jag var fortfarande lite, kändes som att jag hade mer att ge. Men det var väl beroende på att det var så stor grej som hade hänt och det var något nytt. Att jag fick inte ut allt. Även fast jag inte ska tänka så var jag var lite besviken på min insats. Även fast jag vet att jag inte ska, men det är svårt att inte vara det. Men jag, i alla fall att jag vet vad jag jobbar efter nu. Och jag är klar med att jag ska vara där en dag igen. Nej, du går inte in så här. För du går in så här och det ska du göra. Du ska skydda kroppen, men det innebär att ska ni göra det lite jobbigt så lägger ni bollen över hit. Eftersom man är redo för en backhand. Så om ni inte känner att den här fär ner på fötterna så kan ni öka tempot lite fast över hit. Ett bra träningspass för mig, det behöver ju inte alltid vara att det går bra. Det är något jag har förbättrat på sista tiden, att jag verkligen försöker lägga fokuset på uppgifter på planen. Det jag själv tränar på. Så att om jag har gett 100% vad jag har den dagen på att utveckla det momentet jag just då tränar på. Det skulle jag säga ett bra träningspass. Och jag verkligen, allt som jag har den dagen ska ut. Så har jag gjort det så är jag nöjd. Det är svårt med det där med målet, för ett mål jag hade innan det här var att jag skulle spela main draw. Alltså det var mitt stora mål. Då hade jag inte så här topp 40 eller topp 30 på VPT i huvudet. Då var det mer jag ska spela en main draw. Och det är väl lite svårt att hantera nu efteråt. Sätter lite press på en och när man har uppnått så mycket som man i början av förra säsongen trodde skulle vara 3-4 år framför en. Att det kommer så snabbt under samma tidsperiod där under hösten. Det är ju ganska mycket att hantera. Det har varit tufft. Jag har varit lite mer negativ på träningarna för att jag har för höga förväntningar. Jag tror att jag ska vinna varje boll även fast jag inte ska det. Och när jag pratade mycket med min tränare om det innan, att försöka inte se det här som att jag uppnått mitt mål. Jag är fortfarande kvar på där jag var innan. Jag fick reda på att jag skulle få wildcardet. Att jag ska hålla mig kvar på samma plats. Men det är svårt. Så det blir väl både och. Man känner sig att man känner att man kommer närmare målet men ändå längre bort på något sätt. Det rörde till i huvudet lite att få det här wildcardet. Och man börjar komma tillbaka till det gamla. Men försöker se det som en liten bonus och inte att jag uppnått något än. Så att jag fortfarande har dit och har något att jaga efter där. Men det var det jättekul. Och glad att det har gått så bra. Försäsongen, den har varit tuff. Det har varit tuffa dagar, tuffa veckor. Många timmar på banan, utanför banan, i spåret, på gymmet. Det är min första försäsong på riktigt. Och det krävs mer mentalt än vad man tror. Jag skulle säga att det märks på huvudet att man tränar så hårt mer än på kroppen. Vissa pass i slutet av veckorna, då är man är inte där. Det går bara inte. Det finns inget mer att ge. Men vi har kört på bra, så att hoppas det är resultat. 2023 säsong kommer framförallt fokuset vara på SPT. Det kommer fortfarande vara min huvudtour som jag kommer lägga fokuset på. Sen kommer jag så mycket som jag kan kommer jag åka till Spanien för att vi har planerat hittills 8 stycken träningsläger. Där jag ska iväg och kombinera träningsvecka med sen en tävling på helgen. Vad för tävlingar vet vi inte, men jag kommer inte följa VPT eller FIP på helheten i år. Det är inte dags än. Det kommer. För att jag ska kunna bli så bra som möjligt som jag kan bli, så tror jag måste bara fortsätta. Lita på
jobbet och verkligen inte ta några genvägar. Fortsätta göra allt jag kan för att bli så bra som möjligt. Vad nu det är, men inte skippa några hörn och sånt. Och bara göra allt jag kan. 5 år gammal är då. Jag är 26. Förhoppningsvis, om 5 år så gör jag det här på heltid. Men då gäller det att jag ligger i och fortsätter. Men, så att det är väl där jag hoppas jag är där om 5 år.